Ja, idag fortsätter alltså rättegången där två unga kvinnor står åtalade för mordet på 21-åriga Tove i Vetlanda. Och på plats där vid tingsrätten i Eksjö så finns vår reporter Micke Nilsson. Det är ett stort intresse, det är kö där bakom dig, Micke. Du har ju följt rättegången från starten i måndags. Vad skulle du säga har stuckit ut hittills? Nej, men det är framförallt den nya teorin som de försvaret presenterade här tidigare i veckan i början av rättegången, nämligen att Tove dog av inte av strypning som åklagaren har hävdat, utan att det rör sig om kvävning. Hon har alltså kvävs av sina egna kräkningar, och det här är någonting som kommer att bli intressant under dagen då 20-åringen kommer att förhöras av rätten. Kanske vi får veta mer detaljer kring händelseförloppet och om den nya teorin som 20-åringens försvarsadvokat Clea Sangborn har fört fram. Försvaret vill ju ha lyktar dörrar. Det sa ju rätten nej till. Var det väntat eller oväntat, Micke? Ja, men det var väntat. Det är väldigt ovanligt att rättegångar hålls inför stängda dörrar när det vill säga de anklagade är över 18 år, och de var över 18 år när brottet begicks. Så rättens ordförande hänvisade till det, men också till det stora allmänintresset som finns. Det är så pass stort intresse för vad som hände Tove den där oktobernatten, så att ha stängda dörrar var för honom otänkbart. Mm. Ja, intresset är stort, eller hur, mycket? Vi ser ju bara bakom det att det har samlats många människor. Ja, men så är det de som har kommit tidigt i morse, trots att snö och kyla. Redan klockan 5 i morse så började kön att ringla sig runt tingshuset här i Eksjö. Det är ett stort engagemang, och nu är det bara så att tingsrätten har tilldelat 24 platser för allmänheten. Så många av de som står här, de kommer alltså inte få tillträde till dagens rättegång. Mm. Tack så mycket, Micke Nilsson ifrån ett snöigt Eksjö. Snart får du också sällskap av Leif GV Persson, förstås.